välkomna till en liten crossvlogg med mig och dum Jesper. Vi ska möta upp Lukas ute i Okvista och sen ska vi ut och köra lite cross i skogen. Och jävlar vad kul det ska bli. Jag har ju beställt då min lilla kamera här, en GoPro Hero 9. Fucking lit alltså. Den är så jävla nice. Så att det kommer bli jävligt roligt att se vad den levererar. Så att häng med. Jag vet inte varför jag ska ha den, om jag ska ha den här eller här. Här får du typ inte. Måste ju nästan bli. Och det är så varmt och gosigt här inne då. Hej Lukas. Hello. What is up? Vad gör du? Läcker det? Ja, det läcker lite. Att jävla fint är det. What a view. What a view. What a view. Thank you.
då var det klart för idag. Lika jävla ro... Oh, förbannat, nu dog lampan också. Så, var det klart för idag? Vad jävligt kul. Eller vad säger du, Jesper? Bra jävla skit. Vad fan paj på det. Ganska grisiga. Det är så jävla roligt alltså. Men fan vad trött man blir. Ja, vi tackar väl för idag och så bränner vi hemåt.